Jaha, resan går mot sitt slut. Den gör det. Ikväll ska vi flyga hem om allt går som det ska. Har du något du vill säga om en och en halv vecka i Grekland? Ja, det har varit två saker. En, det vi är med om nu. Det avbrutna. Vi har fått avbryta bestigningen här. Det blev inget av med Olympia och Mykene. Men det är det mörka. Sen har vi ju upplevt en massvis med fantastiska grejer. Vi har fått sett Aten. Vi har varit vid härliga, massvis med härliga städer som jag knappt visste om existerade innan. Vi har sett hav och berg. Som du? Ja, precis. Det är en ganska bra avslutning på det hela. Avbrutet hav, berg, summerar ganska snart och snabbt och smidigt det vi har varit med om. Det här må jag säga att vi avbröt den här bergsbestigningen, men de andra har kanske inte ens avbrutit och inte ens försökt. Nej. För det är liksom inte riktigt säsong här och då är det lite krångligt med transporter på vissa ställen. Det är inga direkta grejer. Och även upp till toppen här var ingen direkt transport. Nej, det är väl hälften bekvämlighet, hälften tidsbrist att vi inte kliver upp här. Så att... Plus att vi vill vara någorlunda hel och ren när vi ska allra oss hem. Nej, för att om vi går upp för det här berget... Då när vi kommer upp och säger nu är vi uppe får vi säga dags att gå ner samma sekund för att hinna tillbaka och checka ut på hotellet. Så, att, så kan det vara ibland. Mm. Då frågar sig vän av ordning. Hur många grader kallare kommer det vara ikväll? Jag skulle tro att det vi har i plusgrader kommer vi ha i minusgrader. Ja, jag skulle kunna tro att vi går ner 30-35 grader. Något sånt. Ja, kanske inte ikväll men i alla fall när vi kommer till våra hemtrakter. Jo då. Informationen på nätet talar om sånt. Det brukar ju stämma. Mm. Nej, nu kliver vi neråt igen.